Nio i dignes ett, så för vilka räknesätt krävs gemensamnämnare vid räkning med bro? Så om ni har till exempel A, den vill inte att jag ska ha, A genom B, addera med eller subtrahera med C genom D, så kan jag förlänga den här med B, den här med D, så att jag får AD genom BD, addera med eller subtrahera med BC och BD genom BD. Så att för att addera eller subtrahera så behöver jag en gemensam nämnare. Ska vi ta ett exempel? En tredjedel addera med en femtedel. Så kanske vi måste multiplicera den med 5, förlängda med 5 och den är förlängd med 3. Med 3 så har vi 5 addera med 8 genom 15. Så har vi 13. Nej, 5 addera med 3. Aj, aj, aj. Jag har räknat allt på en gång. Ska vi ta bort den? Då tar vi bort den. Så har vi 3 där. Så har vi 8 femtondelar. Och det är samma princip med subtraktion. Så vårt svar här är addition och subtraktion. Ni behöver inte med multiplikation och division. Ni behöver inte gemensamt nämnaren. Bara när det är addition och subtraktion.